Han är skådespelaren, dramatikern och författaren. Aktuell med en väldigt fin liten julkaramell som jag nästan hade tappat bort. Här är den. God jul heter den och jag säger varmt välkommen till Jonas Karlsson. Välkommen hit. Tack så mycket. Alltså det här är en sån liten fin bok. Ja, jag blev liksom glad bara av att se den. Ja. God jul, en berättelse. Du har ju tidigare skrivit flera hyllade och uppmärksammade novellsamlingar. Men den här gången blev det lite längre. Ja, alltså det var ju faktiskt tänkt att det där också skulle bli en novell från början. Det var en del i min nästa novellsamling. Men sen så var det så roligt att skriva om de där människorna på det där kommunhuset. Så att den växte och växte och till slut så blev det liksom för stort för att vara bara en liten del. Så det fick bli en egen bok. Vi ska berätta lite grann att den utspelar sig alltså på ett litet svenskt kommunhus och det lackar mot jul och kommunledningen vill göra någonting annorlunda. Inte bara ställa upp ljusstakarna som vanligt eller hänga upp julstjärnor eller ja. Och här får man möta huvudpersonen, 24-åriga Frida, som jobbar som biträdande controller, heter det va? Ja, just det. Men det är inte lika fint som det låter. Kan du beskriva Frida lite närmare? Hur Frida är, alltså Frida är en väldigt ambitiös ung tjej, 24 år, som har jobbat. Hon säger själv att hon har gått direkt från skolbänk till höj- och sänkbart skrivbord. och hon upplever lite sådär också att hon, eller så småningom så kommer hon på att hon har inte haft så mycket. Hon har gått direkt från flicka till kvinna utan att passera liksom ungdomen. Men hon är väldigt lojal, väldigt duktig på det hon gör och hamnar ju lite i kläm kan man säga. Minst sagt. Att få upp adventsljusstakarna i fönstret utvecklar sig till en riktig långbänk kan man säga. Hur föddes den här historien i ditt huvud? Ja, men det var så här, jag för länge sedan så hörde jag tror att jag såg på lokalnyheterna någonting om att man skulle skriva. Det handlar alltså om såna här trappljusstakar som säger man trappljusstakar. Eller vet ni vad jag menar? Adventsljusstakar, såna där, såna här. Brukar ofta vara röda. Ja. Jag googlade på trappljusstakar nämligen och fick inga träffar. så att det kan vara någonting jag hittar på. Okay. eller drömt eller så. Men det handlar alltså om sådana. De ska skriva då god jul med såna där trappljusstakar i fönstren. Och grejen var att jag hörde talas om det, tror jag, ett företag eller någonting som hade ett stort hus och som skulle skriva någonting. Och sen så, en gång så satt jag på tåget och så fick jag syn på det där huset. Och så lutade jag mig ut och så tänkte jag så här, nu ska jag se då. Sådär, och så var det precis så där, ja, nej, inte riktigt. Ja, kanske om man kisar så här lite. Sen så kunde man se någonting. Och då tänkte jag så här, ja, men det kan väl inte vara så svårt det där. Men sen då när jag började fundera på det, framförallt när jag skrev på det, så tänkte jag att det är ju precis det kan vara. Det kan vara svårare än man tror. För att, och sen, det här var ju som sagt länge sedan, och då har jag liksom sparat den där, för att det är ju så det går till när jag håller, eftersom jag skriver noveller alltid, så försöker jag hitta små olika situationer och sånt där som skulle kunna bli någonting. Och det där var en sån där som har legat länge, länge. Och så samtidigt så har jag gått och längtat efter att skriva någonting om människor som gör saker tillsammans i grupp, alltså det här med samarbete helt enkelt. Det kan vara rätt svårt. Ja, men det är ju det. Det är också svårare än man tror. Framförallt så bjuder det på väldigt mycket både komik och tragik. Och jag har sagt det förut, men jag brukar tänka på det varje gång på teatern när vi ska börja med göra en pjäs, så är det alltid så många olika åsikter, och jag fascineras varenda gång av hur märkvärdigt det ändå är att vi faktiskt får ihop det där till slut. Och att vi kommer från ganska olika utgångspunkter, och så långsamt närmar oss, och så till slut så liksom sitter ihop ändå och är en föreställning.
Publiken känner ju dig som en av Sveriges mest folkkära skådespelare, både på teatern och i filmer som Hans och hennes, Livet är en slager och senast Cockpit. Och skrivandet är en frizon, har du sagt. På vilket sätt? Ja, har jag sagt det? Ja. Precis, ja. I en intervju i Sydsvenska Dagbladet. Ja, ja, just det. Just det. Ja. Ja, då ja. Ja. Var det kanske 2 år sedan i och för sig. Ja, just det. Nej, men, jo, så är det. Teatern är också en frizon, kan jag säga. Okej, ja. Nej, men det är väldigt härligt. Jag älskar ju det där, den där teatervärlden där det är liksom ganska högt i tak. Folk, det är väldigt starka personligheter. Det kan vara ganska liksom, det kan vara ganska mycket bråk och mycket konflikter och intriger och sånt där, men på något sätt så är det liksom det är väl levande värld. Och på något sätt så det är väldigt mycket det som ändå ligger till grund för det här. Nu har jag ju valt att placera det i ett kommunhus, men mycket av det här liksom, det där torra, det finns ju på en institutionsteater också. Så alltså, är det, absolut. Ja. Men sen när jag har varit i den där världen så är det ju väldigt skönt att få sitta själv. Framförallt är det väldigt skönt att få bestämma allting själv. Ja. För när man är på teater finns det ju alltid så många andra som... Det började med poesi, eller hur? Läste jag också någonstans. Och då blev du refuserad ett antal gånger. För väldigt länge sedan. Ja. Hur minns du det? Alltså jag skrev ju så där i högstadiet och gymnasiet som jag tror att väldigt många gör. Poesi. Ja. Minns du någon dikt? Oh ja. Snälla. Ja, nej, det kan jag säga. Det blir ingenting av mig. Men det är klart att det betyder ju väldigt mycket för mig. Jag vet att jag och en tjejkompis som jag hade, som vi var inte ihop eller så där, utan vi skrev väldigt mycket så där. Vi skrev liksom tillsammans, eller var nästan, jag tänkte på Sara och Mats, så att det var så här att vi såg och pratade, samtalade väldigt mycket om då var det vad vi skrev, och sen ibland så fortsatte vi på varandra och så där. Vi hade liksom väldigt intimt litterärt förhållande på det sättet som ju var väldigt väldigt häftigt. Men sen när jag slutade gymnasiet så tappade vi kontakten och så där, men sen dess har jag ju hållit på och skrivit. Jag har ju skrivit ett par romaner också som har fått läsa. Nej, precis, och inte kommer få heller. Okej. Okay. Ja, men och sen så ja, men sen blev jag ju skådespelare, men sen har jag ju liksom hållit på och skrivit hela tiden ändå. Mm. Och sen vid en tidpunkt så blev det bara så att jag tänkte att nu ska jag ge det här en chans. Och då så började jag faktiskt skriva pjäser, några stycken, och sen så blev det noveller. Mm. Det gick ju bra. Och det kommer en novellsamling också nästa år, eller hur? Ja, så småningom gör det. Mm. Ja. Mm. Men det här med julen då, vad har du själv för förhållande till julen? Ja, bra förhållande till julen. Det är inte alla som har. Nej. Jag menar julen var ju det var ju den stora händelsen på året när jag var liten. Hur ska du fira med dina 3 barn? Ja, det ska jag göra. Hur brukar ni fira? Vi firar så här med kusinerna och allihopa, så det blir jättemånga människor. Så Fanny och Alexander är jul eller? Nej, det är inte riktigt. Folk är ju skilda och det är liksom så här, så att det är mer frågan om en slags turnéverksamhet. Okej. Så här, åka från och fira flera julaftnar igen. Du har ju testat väldigt många olika uttryck. Du har ju redan nämnt några. Du har även varit musiker och först ville du bli konstnär. Hur ser liksom den perfekta mixen? För väldigt ofta får du ju frågan om du ska välja någon av dina karriärer. Mm. Och då brukar du säga nej. Nej, nej, alltså skriva och spela teater, så det tycker jag passar så väldigt bra ihop. Så det ser jag ingen anledning att välja mellan. Sen är det klart att jag har tänkt på det där att berättelserna tenderar ju att bli lite längre och längre.
Så nu fick det bli en egen bok, även om den är väldigt tunn. Men det är i alla fall en egen bok. Så att jag har ju funderat naturligtvis kanske på att ge mig på en längre historia. En roman. Men då krävs det nog kanske att jag måste ta lite längre ledigt. Men du tvekar lite där. De här refuserade, eller de här romanerna som redan ligger så spökar, eller hur är det? Ja, och sen så är det väl också det att jag trivs väldigt bra med det här korta formatet. Dels så tycker jag väldigt mycket om att läsa. Jag läser väldigt mycket noveller. Och sen så tror jag också att jag märker ju det när jag ska, som den här historien är ju väldigt sådär bestämd i tid och rum och plats. Det är det här kommunhuset och det är, jag har märkt det att jag är inte så, jag beskriver ju liksom, jag är inte ute efter något episkt berättande, utan det är mer ett skeende eller liksom någonting, en händelse så där som jag tycker är spännande att beskriva. Och på något sätt så här liksom, det passar mig, så att det lär nog bli mer sånt. Och nästa år så kommer en ny film som är baserad på en av dina novellsamlingar, eller hur? Ja, just det. Det är Andra målet. Ja. Där du också spelar en av rollerna. Vad kan du berätta om den filmen? Ja, jag kan egentligen inte berätta så mycket, för att det är min första novellsamling då som de har gjort film på. Och skrivit ett filmmanus. Och som alltid när man gör ett filmmanus av en bok så ändrar man, och det måste man ju göra också, för det är ju liksom, det är skillnad på bok och film helt enkelt. Så att de ändrade rätt mycket, och jag läste det där och tyckte att det var ganska annorlunda men också väldigt roligt. Så jag tycker att det är väldigt spännande att det kan bli någonting så helt annat av det, för att de har tagit karaktärer från olika noveller. Den boken är ju så att novellerna lite grann går i varann, och så är ju filmen också. Men där har de också satt ihop vissa karaktärer och sådär. Så att jag fick en roll att spela där som var sammansatt av två olika karaktärer. Så att det var ju som att spela en helt ny roll. Jag kände igen vissa saker som jag gjorde och sådär. Men annars var det som en alldeles ny roll. Och sen kommer vi också kunna se dig på teaterscenen som blodtörstig skurk, Rickard den tredje. Ja, just det. Shakespeare. Ja. Premiär i början på december, va? Nej, i februari. Februari var det. Ja, det stod repetera. Fel där jag läste. Men, ja. Vi börjar repetera februari. I december. Så. Men först så ska vi säga god jul med den här oerhört fina, vackra, absurda, roliga berättelsen. Stort tack Jonas för att du kom hit. Tack så mycket. Du stannar också kvar. Tack.